Hejsan! Emil här på Racketspecialisten. Vi befinner oss i VAP Spånga idag och har testspelat 2 serier från varumärket Cabra. Vi har testat Active och Prestige. Nu kör vi! Vi har som sagt provspelat 2 serier här idag och jag tänkte att vi ska börja gå igenom Active-serien. Första racket jag tänkte att vi ska gå igenom heter Active Genesis. Active Genesis kommer med en rund form och en låg balans. Ramen är uppbyggd i kolfiber, karbon, så det är en slittålig ram, vilket gör att racket också känns lite mer kompakt. Racketen har en glasfiber i slagytan, så det är en mjuk och härlig komfort i känslan i spelet. Då har det här Black Eva Foam som är ett lite hårdare skumgummi än i många andra instegsracketar. Så att det blir ett lite mer avancerat racket för den här typen av prisklass. På banan så tyckte jag att det var riktigt skön kontroll, bra i det defensiva spelet. Du får mycket hjälp utifrån racket, utifrån glasfibern. Så mycket skjuts i bollen och hjälper dig mycket på banan helt enkelt. Så passar en nybörjare eller en motionär som vill ha ett lite mer mjukare racket helt enkelt. Nästa racket har vi Active Epic. Active Epic är uppbyggd på ungefär samma sätt materialmässigt, så att du har karbon, kolfiber i ramen och glasfiber i slagytan. Den stora skillnaden här är att man har flyttat upp balansen något, så du har en medel-even balance och en droppform. Så det är lite aggressivare i racket. Fortfarande mjukt, härlig komfort på banan, men jag tyckte att man fick lite fördel i overheadspelet, offensiven och när du ville avgöra helt enkelt. Så till spelaren som vill vara lite mer offensiv, kanske en backhandspelare som vill kunna avgöra bollen helt enkelt, men fortfarande ha ett mjukt och härlig komfort i racket. Sedan har vi Active Explorer. Explorer kommer även den med en rund form, uppbyggd på liknande sätt som Active-serien, att du har glasfiber i slagytan, karbon, kolfiber i ramen. Den stora skillnaden här, trots den runda formen, är att man har flyttat upp balansen något. Så att du har en even balance, medelbalans. Det gör att det blir lite mer allround om du jämför med Genesis till exempel, som man kan tänka är ganska lik specifikationsmässigt. Men du har en högre balans helt enkelt, så att du får lite mer tryck i offensiven och lite mer fart helt enkelt. Du har även den här bryggan som man ser här, som ska ge lite mer stabilitet i racket. Så det upplevs lite hårdare faktiskt. Jag tyckte att man fick lite mer svar helt enkelt i volleyn och så vidare. Den här bryggan ska även minska vibrationerna något. Så kan vara bra för dig som har lite problem med armen och bidrog med en liten annan typ av träffkänsla i den helt enkelt. Blev lite stabilare. Sedan har vi Active Grace W. Här har du ett lite lättare racket. De andra racketarna ligger ju på 350-370 gram, en standardvikt. Den här ligger på 340-350. Så det är ett lite lättare racket helt enkelt. Passar en damspelare kanske, eller en spelare som vill ha lite lättare racket. Den stora skillnaden här på Grace W är att man har kolfiber i slagytan. Så här har man applicerat kolfiber både i ramen och i slagytan. Så att det blir lite hårdare och du fick lite mer svar utifrån kolfibern. Kolfibern svarar ju lite bättre än glasfiber, så att du får inte samma skjuts utifrån racket utan du behöver trycka på lite mer själv. Men när du väl gjorde det fick du riktigt bra svar i den här. Den kommer ju med en rund form och en låg balans. Så att det är ett kontrollracket men med kolfiber. Så för dig som söker ett lite lättare kolfiberracket med en rund form och låg balans med bra kontroll, så har du Grace W. Den andra racketserien som vi har testat här idag från Cabra är Prestige-serien. Och det första racket jag tänkte börja prata om är Cabra Prestige Spider. Spider kommer med en låg balans och rund form. Du har kolfiber och karbon i ramen och kolfiber även i slagytan. Så det är ett lite hårdare racket än många av dem i Active-serien. Du har den här sandpapperstrukturen som kommer, som Cabra kallar för raw grip. Så att du får bra bett i de volleyn och i de sliceade slagen och i stoppbollarna. Även i serven tyckte att det gav bra effekt. Kollar man på designen på det här racket så kommer den med som små spindelben här, som namnet antyder, Spider. Så lite kaxigt på banan. Jag tycker den är riktigt schysst designmässigt.
Men bra defensiv. Jag tyckte att man fick bra kontroll på lobbarna. De satt där de skulle. Efter bakvägg var det inga problem att manövrera slagen. Så ett bra kontrollracket, helt klart. Nästa racket är Cabra Prestige Addict. Addict kommer även den med en rund form. Du har kolfiber i ramen, kolfiber i slagytan. Även den kommer med den här strukturen, raw grip, så lite sandpapperskänsla på racket. Så att du fick bra grepp där också. Kollar du designen här så kommer den med som små Cabra-loggor. Även den, riktigt schysst designmässigt. Stilrena racketar båda de här två. Men på den här så har man flyttat upp balansen lite. Så att det är en medelbalans, vilket gjorde att du fick lite mer tyngd i volleyspelet. Tyckte att det blev lite mer distinkta slag. Det hjälptes också av den här bryggan som sitter här, som ska minska vibrationerna lite. Och du får helt enkelt lite mer kompakt känsla i racket. Så att det blev lite hårdare känsla i det här. Samtidigt som balansen har flyttats upp, vilket gjorde att det blev lite mer allround helt enkelt. Fortfarande rund då, så att du hade bra defensiv i lobbarna och sådär, men lite mer offensivt helt enkelt. Så att till en lite mer avancerade spelaren. Går vi vidare till nästa racket i Prestige-serien så har vi Energy. Energy kommer med en rund form och en låg balans. Skillnaden här är att du har 3K kolfiber i slagytan. Du har fortfarande den här karbon- och kolfiberramen, men du har ett lite tätare kolfiber i den här. Det gör att det blir lite hårdare. Jag tyckte att du fick lite mer tryck i offensiven och i de slagen där du ville avgöra. Den svarar lite bättre helt enkelt. Så det är tätare kolfiber än i de andra racketerna, vilket gör att du får lite mer respons helt enkelt. Så det gjorde att man kunde trycka på lite extra utifrån sin egna kraft, och den gav inte lika mycket bounce utifrån racket helt enkelt. Kommer med Cabras signaturstruktur, Frost Grip. Så om man kollar nära på det här racket så är det som små snöflingor egentligen. Så den har inte det här sandpappret utan lite mer annan typ av struktur där, som jag också tyckte gav bra bett i serven och när du ville få mycket spin på bollen helt enkelt. Den har en låg balans, så det var bra defensiv, allround-racket egentligen, men framförallt defensiven tyckte jag att man kunde hitta bra lobbar, bra vinklade slag, och den runda formen gör att du har en stor sweet spot. Kunde få på bra volleys också, men framförallt i defensiven som det här racket gav mig fördelar helt enkelt. Men i och med 3K kolfibern så får du ändå bra respons i de lite mer offensiva slagen också. Nästa racket är Cabra Spark Air i Prestige-serien. Prestige Spark Air. Prestige Spark Air kommer med en lite lättare vikt. De andra racketerna ligger på 350 till 370 gram. Den här ligger på 340 till 350, så att det är under spannet. Så att det är lite lättare racket helt enkelt. Även här har man en rund form som i de andra racketerna. Så du har en stor sweet spot, du har kolfiber i ramen och du har 3K kolfiber i slagytan. Så att lite mer responsivt kolfiber i den här också, precis som i Energy. Skillnaden där med syskonracket egentligen är, förutom då att du har lite lättare vikt, är att man har flyttat upp balanspunkten lite. Så att det är en medelbalans på det här racket. Gjorde att man fick lite mer tyngd i volleyn tyckte jag. Kunde få lite mer kraft i slagen när man ville dunka ut den eller sådär. Men i och med den lite lättare vikten, så lättare svingvikten helt enkelt, så blev det bra lobbar, bra defensivt också. Kommer även den med det här Frost Grip, så att bra struktur. Väldigt bra allround-racket, passar många spelare och kanske framförallt till en damspelare eller en spelare som söker lite lättare racket. Vi har ju varit fler här idag som har testat de här racketerna, och jag tänkte lämna över till Niklas. Niklas har ju testat de här racketerna tillsammans med Olle och mig, och jag lämnar över ordet till honom helt enkelt. Tack så mycket. Ja, hej på er, Niklas här. Börjar med att tacka Emil för den ordentliga genomgången av de här två serierna. Jag har ju också varit med och provspelat de här racketerna. Kan säga generellt sett så brukar jag spela med lite styvare typ av racketval. Så de här racketerna är lite enklare kanske mot vad jag är van vid. Samtidigt så tycker jag att rakt igenom så var det en väldigt hög kvalitet på Cabras racketar, just med tanke på vilket prissegment det är. Så väldigt påkostade, trevliga racketar, och skulle säga att finishen och själva designen på dem är någonting som jag lyckas väldigt, väldigt bra med. Men jag har ju en favorit utav de racketerna vi provspelade i serierna idag. Och då har jag valt Prestige Energy. Jag tror anledningen som gör att jag gillar det här racket är för att jag är ju då van med ännu lite styvare racketar. Och just den här har ju då 3K kolfiber som jag ändå tycker gjorde att den kändes väldigt, väldigt solid. I själva träffkänslan så fick jag inte alls den här lite mjukare känslan som man fick med många av de andra racketerna. Utan med den här modellen så tycker jag att jag fick en solid och skön träffkänsla. I det lugna spelet från bakplan, just med den runda utformningen, topplätta balansen och lite styvare ytan, så kunde jag slå igenom lobben. Jag kände att jag fick väldigt fint i mina droppslag. I Chiquitan till exempel så fick jag väldigt fin precision och fick bollen dit jag ville.
Kollar vi lite hur man kommer fram i banan, trycker på, ska spela lite mer offensiv paddel, så tycker jag framförallt det jag gillade med den här var att jag kunde trycka på med väldigt ordentliga volleys med lite underskruv där bollen inte sticker upp sådär jättemycket och hade väldigt fin precision i mitt spel där. Så jag kunde gå på väldigt ordentligt men samtidigt inte missa utan känna att jag fick bollen dit jag ville. Så det finns någon nackdel med racket skulle kanske vara i just smashen, du ska gå på ordentligt. Så med den runda utformningen och topplätta balansen, det är klart att den hade lite mer att önska där i form av fart. Samtidigt är du en spelare som gillar mycket kontroll, precision i ditt spel och bygga upp poängen till så det absolut bästa läget, så kan man absolut avgöra då du väl har byggt upp det till det momentet oavsett. Då. Så att jättetrevlig kontrollracket som jag tycker då vänder sig till en väldigt, väldigt bred range-spelare. Och kanske inte då bara jag som har spelat ganska mycket eller nybörjare utan allt däremellan. Men jättetrevligt racket och som sagt var kul att provspela de båda serierna idag. Vi har ju också haft Olle här som vi vet även han hade en favorit ifrån de här två båda serierna. Så jag gör så att jag slänger över ordet till honom och tackar för mig. Det har varit riktigt kul idag att prova alla rack, men det är ändå ett som sticker ut lite extra för mig. Och det är det här, Cabra Spider. Jag skulle se mig själv som en lite mer defensiv spelare. Jag gillar att spela mer på kontroll och känsla, placering och lobbar, mer än fart och aggressivitet i spelet. Då vill jag gärna ha ett rack som hjälper mig med de egenskaperna. Och det här racket är då rundformat, det är lite mjukare men ändå med en carbon face. Så jag får den hjälpen jag behöver i det defensiva. Jag känner mig snabb och kvick och jag får den felmarginalen jag behöver. Så även om jag kommer lite fel till bollen får jag ändå en bra träff och den går dit jag vill. Men när man får öppet läge och går på en smash så får man ändå bra med tryck då det är kolfiber inblandat helt enkelt. Kärnan är även lite mjukare vilket jag tycker är skönt då felmarginalen blir större. Så som sagt, kommer jag lite fel får jag ändå en bra träff. Så för er som känner igen er i den spelstilen hade jag starkt rekommenderat detta rack. Men om det fortfarande känns osäkert och ni fortfarande har fler funderingar så kan ni alltid kontakta oss på racketspecialisten. Tack för idag!